Kan man verkligen tala flytande svenska på 90 dagar? Eller är det bara en myt? Det korta svaret: ja. Med rätt plan och lite disciplin pratar du flytande redan efter 90 dagar. I denna podd visar jag dig steg för steg hur du gör det. Kanske har du pluggat några månader och känner ändå att du inte talar fritt. Det är helt normalt. Många känner likadant. Men oroa dig inte. Felet ligger inte hos dig, utan i metoden. När du vet hur du lär dig, förändras allt. Och du kommer att se. Med rätt system går det snabbare än du tror. Idag visar jag hur du på 3 månader lyfter svenskan till nästa nivå. Praktiskt och roligt. Och det bästa är att du kan följa planen oavsett vilken nivå din svenska har. Okej. Vill du veta hur det går till? Hur man kan tala verkligen flytande på bara 90 dagar? Just det frågade jag mig också. Jag ville veta om det verkligen är möjligt eller bara tomma löften. Så jag började testa, läsa och prova. Med tiden märkte jag, ja, det fungerar, men bara om man har ett system. Inget slump, inget kaos, utan en tydlig plan som bygger steg för steg. Jag ville skapa något som inte bara låter bra i teorin, utan fungerar i verkligheten. Ingen timslång grammatikplugg, ingen stress, utan en väg som motiverar och är rolig. Och just så föddes min 90-dagarsplan. Ett koncept jag själv skulle använda. Realistiskt, genomförbart, effektivt. Jag vet hur det känns när man startar motiverad och sen fastnar. Därför är planen byggd så att du alltid ser framsteg. Lite varje dag. Fas 1, grunderna. I första fasen handlar det om att skapa en stabil grund oavsett vilken nivå du har nu. Även om du har studerat länge är det värt att medvetet stärka grunden igen här. För allt som kommer senare bygger exakt på detta. I denna fas fokuserar vi på 3 saker. Ordförråd, uttal och grammatik. Grundpelarna för flyt. Vi börjar med ordförrådet. Du kan bara säga det du känner till. Välj därför varje dag cirka 10 nya ord som passar ditt liv. Inget gloskaos, utan ord du verkligen behöver. Saker från din vardag, ditt jobb, dina hobbyer. Skriv upp dem. Använd dem i enkla meningar och repetera dem ofta. Det är bättre att aktivt använda få ord än att bara känna hundratals. Ett litet tips. Häng upp nya ord synligt på spegeln, kylen eller laptopen. Då ser du dem hela tiden och lär dig automatiskt. Sedan kommer uttalet. Tala högt. Även om det känns konstigt, det är nyckeln. Du kan läsa korta texter högt, imitera poddar eller YouTube-klipp eller göra shadowing. Du lyssnar och talar samtidigt. Då tränar du både munnen och örat. Så bygger du känsla för klang och rytm. Och till sist grammatiken. Inget torrt nöta, utan riktad träning. Börja med grunderna. Presens,
personliga pronomen, enkel ordföljd. Läs korta meningar. Skriv om dem. Ändra dem. Så förstår du hur språket fungerar. Stressa inte över att kunna allt perfekt. Det räcker att du blir säkrare steg för steg. I fas 1 lär du dig alltså att förstå, höra och uttrycka enkla tankar på svenska. Du lägger grunden, lugnt, strukturerat och genomförbart. Och du kommer att märka. Efter några veckor låter dina meningar naturligare och du talar med mer självförtroende. Fas 2. Ta in svenskan i vardagen. I fas 2 handlar det om att verkligen leva svenska. Nu lämnar du läget studier och tar språket in i vardagen, steg för steg, helt naturligt. Oavsett om du är A2, B1 eller B2 fungerar fasen för nivåerna eftersom den anpassas till ditt liv. Ju mer svenska som omger dig i vardagen, desto lättare lär du dig. Börja smått, ställ mobilen eller favoritapparna på svenska. Skriv inköpslistor och anteckningar på språket. När du ser serier, välj svenska undertexter. När du lyssnar på musik, välj svenska låtar och lyssna på texten. Allt detta är inget extra plugg, utan del av din vanliga dag. Så suger du upp svenska utan att överbelasta dig. Försök också att tänka på svenska. När du stiger upp, säg tyst. Jag gör kaffe, jag duschar, jag går till jobbet. Det låter banalt, men just så tränar du hjärnan att använda språket automatiskt. När du får chans att tala, använd den. Beställ på svenska på kaféet, säg hej i butiken eller skriv några meddelanden på svenska. Det handlar inte om att vara felfri utan om att förbli aktiv. Även korta, enkla meningar räknas. Det viktiga är regelbundenhet. Hellre lite varje dag än för mycket en gång i veckan. Svenska ska bli en naturlig del av ditt liv, vid frukost, på bussen, under promenaden. Du kan lyssna på poddar, se YouTube-filmer eller läsa artiklar som intresserar dig. Välj ämnen som du tycker är roliga, så stannar du kvar. Med tiden märker du att du känner igen ord utan lexikon och allt oftare tänker automatiskt på svenska. Det är målet med fasen. Inte bara plugga svenska utan leva den. Fas 3, friare tal. I fas 3 handlar det om att prata fritt, spontant och utan rädsla. Nu är stunden kommen då du aktivt använder allt du lärt dig. Oavsett om du är A2, B1 eller B2 kan du tala på din nivå. Det handlar inte om perfekt grammatik utan om att göra dig förstådd och känna dig bekväm. I denna fas tränar du riktigt tal med andra, med dig själv, högt eller tyst. Ta varje chans att använda svenska med vänner, i online-tandem, på kurs eller vid småprat med grannen. Har du ingen att prata med dig själv. Berätta vad du gjort idag, vad du planerar eller vad du tänker.
Det kan kännas konstigt i början, men är en av de mest effektiva övningarna. Rollspel hjälper också mycket. Föreställ dig att du är på restaurang, på kontoret eller på resa. Vad skulle du säga? Hur skulle du reagera? Ju oftare du tränar sådana situationer, desto naturligare blir din svenska. Det viktiga är att du tillåter fel. Försök inte kontrollera varje ord. Tala även om du är osäker. Med varje mening vinner du mer säkerhet. Lyssna på dig själv och var stolt över att du vågar. Om du vill kan du spela in dig när du pratar. Då hör du hur du låter och kan jobba specifikt med uttal eller flyt. I fas 3 handlar det om riktig levande svenska. Du lär dig att reagera istället för att översätta och märker att du blir allt friare. Efter dessa 90 dagar är du inte perfekt, men du kan prata flytande, naturligt och med glädje. Precis det är målet. Efter planen kommer ofta den svåraste delen. Att hålla i. Många börjar motiverade, men efter några dagar kommer tvivel. Kanske tänker du, jag har ingen tid. Eller, jag gör så många fel, det hjälper inte. Det är helt normalt. Alla som lär sig ett nytt språk går igenom sådana faser. Viktigt är bara att du ser vad som ligger bakom tankarna och inte tar dem för seriöst. Den första fällan är tanken att du måste vara perfekt. Många låser sig för att de är rädda att göra fel. Men perfektion är inte målet. Kommunikation är målet. Du lär dig tala genom att tala, inte genom att vänta tills du är felfri. Den andra fällan är tid. Jag har inte en hel kväll för studier. Det behöver du inte. 20 minuter om dagen räcker om du använder dem smart. Tricket är att skapa små vanor. Lyssna kort på svenska vid frukost. Skriv 2 meningar till lunch. Repetera ord på kvällen. Små steg, stor effekt. Den tredje fällan är självtvivel. Kanske tror du att du saknar talang eller är för gammal. Men det stämmer inte. Språkinlärning handlar inte om talang, utan om rutin. Alla kan göra framsteg om de fortsätter. Och det fina är, din hjärna älskar upprepningar. Ju oftare du omger dig med svenska, desto naturligare blir det. Den fjärde fällan är jämförelse. Du ser andra som verkar lära sig snabbare och känner dig dålig. Men alla har olika tempo, olika liv, olika prioriteringar. Du behöver inte gå om någon. Du behöver bara fortsätta. Din utveckling räknas. Det kommer dagar när du inte har lust eller känner dig överväldigad. Det hör till. Gör då bara mindre, men sluta inte helt. Kontinuitet slår intensitet. Och just så blir du flytande. Långsamt, äkta och hållbart. I början var du kanske skeptisk. 90 dagar, flytande svenska. Låter för bra för att vara sant. Men nu vet du. Det är möjligt. Ingen magi, ingen hemlighet. Bara en tydlig plan, dagliga steg och lite disciplin.
Självklart blir det inte alltid lätt. Det finns dagar då du är trött, saknar lust eller tror att du står still. Det är normalt. Det viktiga är bara att du fortsätter. Varje liten stund räknas. Varje mening du säger idag för dig närmare ditt mål. Föreställ dig att du sitter på ett café, pratar avslappnat svenska, skrattar, förstår skämt, filmer utan översättning. Det är ingen dröm. Det är din framtidsbild. Och du kan klara det steg för steg. Du är inte ensam på den här vägen. Det finns många som gör samma sak som du just nu. Lär, tvivlar, fortsätter. Därför bjuder jag in dig. Var med i vår 90 dagars svenska utmaning. Dela dina framsteg, berätta vad som funkar och motivera andra med din historia. Tillsammans går det lättare och man håller i längre. Om du gillade podden, prenumerera så missar du inget avsnitt. Lämna gärna en kommentar och berätta vilken som är din största utmaning i svenskan. Jag ser fram emot att höra från dig. Alltså, håll i, tro på dig själv och ha kul medan du lär. Din svenska kan förändras helt på bara 3 månader. Du måste bara börja. Tack för att du var med idag. Vi hörs i nästa avsnitt. Hej då och lycka till med svenskan.